Presvalskis häst av Maja Lunde är den tredje fristående boken i en planerad romankvartett på temat klimat. De första två böckerna är Binas historia och Blå. Presvalskis häst är en berättelse om de sista vildhästarna och den är berättad ur tre människors liv i tre tider. Vi får följa zoologen Mikhail från Sankt Petersburg som på 1880-talet reser till Mongoliet för att ta hem de mytomspunna hästarna från grottmålningarna. Veterinären Karin som leder arbetet med att återföra vildhästarna till de mongoliska stäpperna på 1990-talet och Eva som i en dystopisk framtid år 2064 i Norge kämpar för både hästarna och sin och dottern Isas framtid. Det här är en roman om hästar men först och främst är det en roman om relationer och vår gemensamma framtid. Maja Lunde är en hyllad författare med all rätt.